Fortsätter med ekonomiska uträkningar här. Vi ska prata om budget. Och budget har ni säkert hört talas om en hel del, och en del kanske vet vad det är också. Men budget kan man förklara som så att en budget är en slags plan över hur mina inkomster och utgifter ser ut. Och här ska man ju försöka få ihop det så att inkomsterna är helst större än utgifterna, för annars blir det ju jobbigt. Och det här handlar mycket om att ställa upp i tabeller och sådär och räkna. Så vi ska ta ett exempel från boken för att visa vad det är för någonting här. Så 41:16, och det är en tjej som varje månad har kostnader på ungefär 3500 kronor. För lite olika saker. Hon börjar att äta lunch ute 5 dagar i veckan. Och det blir en viss kostnad på det. Hyran kostar 3400. Det finns telefon och el och grejer som kostar saker. Och så har hon en lön före skatt på 25400 kronor. Så vi börjar att kolla på A. Hon betalar 27% av lön i skatt. Och då ska vi beräkna lönen efter skatt. Och det här kan man göra på två olika sätt. Vi kan räkna ut hur mycket hon betalar i skatt. Hennes lön är 25400 kronor. Nej, vi behöver inte skriva kronor förresten. Den kan vi ta bort. 25400. Så om vi ska räkna ut hur många kronor som går till skatt, då tar vi det gånger hur många procent det var. 0,27 alltså. Och då kommer vi få att hon betalar 6858 kronor i skatt. Så det ska ju dras bort från hennes bruttolön. Så hon hade 25400 kronor före skatt. Sen drar vi bort 6858. Och kommer alltså få 18542 kronor efter skatt. Så det är de pengar hon har att röra sig med egentligen. Skatten försvinner ju direkt den från lönen. Så då har vi gjort A. Beräkna lönen efter skatt. Sen ska vi fortsätta med B. Sammanfatta inkomster och utgifter i en budget. Och budget, det kan man göra för hand, eller man kan göra ett Excel-dokument eller sådär. Men oftast brukar man göra en tabell. Vi skriver upp inkomster i en kolumn. Och vi skriver utgifter. Och då kollar vi vad hon har för inkomster här. Och hennes inkomst är ju hennes lön. Och inte lön före skatt utan efter skatt. Och efter skatt hade vi räknat ut att hon har, jag kan skriva vad det är också, lön 18542 kronor. Vi kan skriva in kronor om vi vill, men jag tror jag hoppar det. Vad har hon för utgifter då? Ja, vi kan kolla på 3500 för mat, förbrukningsvaror med mera. Ja, men om vi skriver så här, rubriken är mat med mera. Då har hon utgifter på 3500 kronor. Lunch ute 5 dagar i veckan. Ja, då skriver vi luncher. Kostar 1500. Hyran är 3400. Telefon med mera. Och nu har de ju lagt in en lurig grej såklart här. För allting här är ju per månad, utom den här som är per kvartal. Och ett kvartal är ju 3 månader, så då måste vi kolla hur mycket det är per månad. Ja, 1800 per kvartal. Vi delar det med 3. Så då har vi 600. Så 600 kronor kostar telefonen mera. Nu kan vi kolla budgeten och se. Inkomsterna, man vill summera här. Ja, det fanns ju bara dem, så det finns ingenting mer att lägga till.
Så det var 18 542 i inkomster. Utgifterna får vi lägga ihop här. Sex, sju, åtta, nio måste det bli, va? Så vi har 9 000 i utgifter. Så då kan vi säga att ja, hon blir ju i alla fall inte skyldig per månad. Så om vi ska veta hur mycket hon har kvar att röra sig med, så nu ska vi egentligen bara sammanfatta dem, men vi kan ju ändå räkna på det. 18 542 minus 9 000. Så hon har alltså 9 542 kronor över varje månad. Så nu har vi sammanfattat hennes inkomster och utgifter i en budget.